Välkomna till Gagnefs kyrka och till andakt på första söndagen efter trettonde dagen. Och dagens tema är Jesu dop. Jag läser ifrån Matteus evangeliets tredje kapitel, verserna 13-17. Jesus kom från Galileen till Johannes i Jordan för att döpas av honom. Men Johannes ville hindra honom och sa: "Det är jag som behöver döpas av dig, och nu kommer du till mig." Jesus svarade: "Låt det ske. Det är så vi ska uppfylla allt som hör till rättfärdigheten." Då lät han det ske. Och när Jesus hade blivit döpt steg han genast upp ur vattnet. Himlen öppnade sig och han såg Guds ande komma ner som en duva och sänka sig över honom. Och en röst från himlen sade: "Detta är min älskade son. Han är min utvalde." Vi har nyligen lämnat år 2020 bakom oss och vi blickar nu framåt mot ett nytt år med en oviss framtid och morgondag. Det är 2021 och vi står alla inför något nytt, en ny start. Vid livets olika skiftningar och omstarter tror jag att vi är många som ger oss själva liksom en anledning att ställa oss frågor kring våra liv och våra livsprojekt.
Vad är viktigt i mitt liv? Prioriterar jag rätt? Eller är jag i behov av att omvärdera eller ompröva något? Där vid Jordanflodens strand, när Jesus döps, börjar något nytt. I Jesu dop startar hans gärning. Jesus startar sin väg mot korset. Vägen världens befrielse. Vägen in i våra livsvillkor. Vi har nyligen lämnat år 2020 bakom oss. Och vi blickar nu framåt mot ett nytt år med en oviss framtid och morgondag. Vi får alla göra vad vi kan för att uppnå våra drömmar och förhoppningar inför det nya året. Med livet som erfarenhet förstår vi att det inte alltid kommer att vara så enkelt. Men det är just då som vi inte får glömma att vi aldrig är ensamma. Det finns en överordnad kärlek och en tillhörighet, ett ursprung som aldrig suddas ut och som ingen kan ta ifrån oss. Vi har en Gud som har lovat att vara med oss alla dagar till tidens slut. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er av sin fred och frid. I Guds Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.